Så där. Då är jag tillbaka efter en längre tids frånvaro. Det har varit Lucia, det har varit julafton, nyårsafton, mellandagsrea. Sen har jag varit förkyld, haft punka på cykeln ett par gånger. Men nu börjar januari börjar lida mot sitt slut. Och det som gäller nu, det är liksom krossa Womba Womba. Han har vunnit nu 2 månader i rad, kommer att bli här med januari. Och jag har inte ens varit i närheten. Men nu är det slut. Smekmånaden är över. Det snöar här över sundet. Och i februari så kommer jag vinna hela skiten. Det kommer bli en fruktansvärd kross. Och då snackar jag inte bara i Kalmar. Nu snackar jag i hela Sverige. Jag kommer dominera turf. Det är nästan löjligt. Vi har ju de här östgötare. Vi har några stockholmare och sen vissa norrlänningar. Ni kan ta paus, ni kan ta semester. Hem och vila upp er. Det är för bonansan i Sundsvall. För det här, ja, som sagt, det kommer bli en galen kross.